Den 8 juni varje år så är det Världshavens dag. Och det vill ju vi uppmärksamma här på Baltic Sea Science Center på Skansen. Just haven är livsnödvändiga för oss, och vore det inte för allt vatten vi har så skulle inte vi finnas heller. Och vi vet faktiskt mer om månen än vad vi vet om det som döljer sig under ytan. Här i famnen så har jag en jordglob. Vi kallar den här för planeten jorden. Men med tanke på hur mycket blått det är här, alltså vatten, så borde den kanske heta planeten hav eller planeten vatten istället. Ni har säkert hört siffran 70%, att jordens yta täcks till 70% av vatten. Så är det. Men om man också räknar med alla djupen som finns där ute, så att man räknar med volymerna, då är det faktiskt över 90% som täcks av vatten. Och medeldjupen ute i havet, nu ska ni få höra en siffra som är rätt häftig. Medeldjupen är 4000 meter. Ni vet säkert om det absolut djupaste stället i haven ligger här borta i Stilla havet och heter Marianergraven. Och det är 11000 meter djup. Nu om man relaterar det till Östersjön, vårt fina hav som vi har här. Den här blandningen av sött och salt, det är ett brackvattenhav Östersjön. Och det är lite av det som gör Östersjön så unik. Så har vi ett medeldjup i Östersjön på 55 meter. Och det djupaste stället, det är Landsortsdjupet med 459 meter. Så relaterar man det till världshaven, då är Östersjön en liten plastdamm i jämförelse. Det betyder också att när vi får stora förändringar i omvärlden, klimatförändringar till exempel, så kommer vi troligen att se de förändringarna först i våra lilla unika hav jämfört med de här stora haven. Och inte minst därför så är det ännu viktigare för oss att ta hand om allt som finns där ute. Se till att vi har friska hav, både vårt kära Östersjön och alla andra vatten runt om på jorden. Både nu och för all framtid. Haven är riktigt, riktigt.